Ja, Fredrik. Är du redo? Absolut. Hur viktig är Eurovision för Ukraina? Sedan starten, det vill säga när Ukraina kom med för 20 år sedan, har det varit viktigt hela tiden. Men de senaste åren så har det ju rent av blivit livsviktigt för Ukraina som nation. Mm. Det här är dagens lektion med Robin Olin. Idag, Eurovision på liv och död för Ukraina. Any minute can terrorist can launch attack. Andrei Hutsuliak beskriver Vidbir. Det här är Ukrainas motsvarighet till Melodifestivalen. Och man har hållit den nu, mitt i kriget, fast under jord. So we were also like going from shelter to shelter. Han och de andra artisterna får springa från stylisten i ett skyddsrum to our stylist to try out clothes. Till koreografen i ett annat, berättar han. To choreography also. So we were like going from shelter to shelter if there was air alarm. Allt medan flyglarmen vrålar. It was a metro station and the train was going during the performance. Och sen spelar de där nere vid en av tunnelbanestationerna. It was very noisy and cold. Och försöker överrösta tågen som dundrar förbi. Don't get what you say, yeah, yeah. Don't get how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. It's I got a heart of steel. Andrejs band Tvorci vinner med låten Heart of Steel. Och de ska nu ta över stafettpinnen från Kalush Orchestra och representera Ukraina i Eurovision 2023. Ett uppdrag som inte bara handlar om musik, utan också politik. Gäst är radiokorrespondenterna Rysslands alldeles egen Fredrik Wadström. Och jag tänker det, Fredrik, att vi ska försöka förstå vad Eurovision kommit att betyda för Ukraina. Och att det till och med är så då att man mitt under kriget nu håller en uttagning som ett vanligt år, men under jord. Var börjar den historien? Alltså den börjar ju när Eurovision-familjen släpper in Ukraina 2003, vilket ju har varit en dröm för i stort sett alla forna sovjetrepubliker som kliver fram som egna nationer efter Sovjetunionens kollaps 1991. Att få vara med i Europa. Att få vara med i den här stora tävlingen med flera hundra miljoner tv-tittare och visa upp sig. Och redan året efter, 2004, så sker ju det helt oväntade, nämligen att Ukraina går och vinner Eurovision, sitt andra år man tävlar. Mm. Och då är det sångerskan Ruslana med låten Wild Dances. Och jag tänker nu, i vanliga fall sitter vi i en studio och har en tekniker och det är massor av ljud och musik och sådär. Vi kan inte bjuda på allt det nu. Men jag tog faktiskt med mig Fredrik då, så jag ska inte be dig att sjunga om du inte vill, men Ruslana, Wild Dances. Ja, det är ett utdrag ur texten, förstår jag. Just, det är första versen här. Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. Shiri ki dam day, shiri ki dam day. Och det här låter ju inte speciellt politiskt. Nej, det var det jag tänkte att jag ville komma till. Det låter ju inte som ett jättedjupt budskap, men... Någonting förändras väldigt snart, för i slutet av 2004, bara ett halvår senare, så briserar den orangea revolutionen i Ukraina. Anklagelser om valfusk i ett presidentval får ut upp till en halv miljon på gatorna, och landet står och väger mellan det som uppfattas som en prorysk kandidat
och en pro-europeisk reform västtillvänd kandidat. Spiller liksom Eurovision in det där, att det blir en del av det här att vända sig mot väst? På sikt så gör det det, eftersom i och med att Ukraina har vunnit då finalen 2004 så har man ju också blivit tilldelad värdskapet för finalen 2005. Och när då den här falangen som stödjer det som på pappret i alla fall skulle vara en västvänlig europeisk till sin, en europeiskt sinnad kandidat, när de vinner och går segrande ur den här politiska striden, så präglar ju det också vad det blir för sorts final i Kiev 2005, där man också skickar upp på scenen rapgruppen Green Jolly med låten Razum Nas Bahato, som är, betyder på ukrainska tillsammans är vi många. Och det var den stora, ska säga, signaturmelodin för protesterna under vintern i Ukraina på gatorna. Och det visar man då upp. Det är en tävlar för Ukraina till och med under finalen 2005. Så det finns liksom en direkt koppling där från Luslanas vinst via den här väldigt, väldigt uppmärksammade gatuprotesterna och den politiska utvecklingen och sen finalen i Kiev 2005. Och Ruslana då, den här unga begåvade artisten, jag tror det är korta läderkjolar och Charmdedam och det där. Vad kommer hon att betyda? Det visar sig ju, det är också någonting som visar sig med tiden, att hon tar en väldigt viktig roll rent politiskt och är väldigt aktiv i, så att säga, strävan att bygga en ny nation. Den är ju väldigt ung fortfarande, den har bara funnits sedan 91, och det finns ju väldigt mycket starka krafter mellan vad är språket, vad är identiteten, vilka är vi, vilka ska vi liera oss med? Och där är ju Ruslana ute på barrikaderna på ett tidigt stadium och har väldigt mycket politiska ambitioner och arbetar som aktivist. Mm. Vad är nästa kapitel då i Ukrainas Eurovision-historia? Nästa kapitel är något som egentligen sker bortanför Eurovision-scenerna och tv-sändningarna. Det är ju 2014. Egentligen började beslutet på 2013 redan, nämligen Majdan-revolutionen, Euromajdan, apropå det här med Europa då, kallas det ju för att man återigen gick ut och protesterade mot samma president, den här gången som hade vunnit ett presidentval, men samma person som man protesterade mot 2004. Och den slutar ju i en väldigt, väldigt dramatisk final med dödsskjutningar på Majdan, det här torget mitt i Kiev, och att Ryssland reagerar så hårt på den här utvecklingen och skickar in trupper på Krim och det startas ett krig i östra Ukraina. Mm. Och det leder i sin tur till att Ukraina på sikt måste dra sig ur Eurovision. Mm. Hur då? 2015, när kriget då i Donbass har rasat i närmare ett år och landet befinner sig i kaos, då har man redan på ett tidigt stadium sagt till EBU, den europeiska radio- och tv-unionen som ordnar Eurovision, att vi har inte kapacitet, vi har inte pengar, vi har inga möjligheter att delta. Vi måste dra oss ur. Så det här, den politiska utvecklingen får direkt följder av att Ukraina inte längre en del, i alla fall inte det året, utan så, säger, vi måste komma tillbaka. Så det ser ut på något sätt att vara slutet på den här framgångsrika Eurovision-historien där då? Ja, där så blir det väldigt stora frågetecken. Vad är Ukrainas roll internationellt och vilka möjligheter har de att delta i den här typen av tävlingar? Mm. Och vad händer då då? Då händer det väldigt oväntade att de kommer tillbaka med buller och bång, nämligen till finalen i Globen, när Sverige står som värd och Stockholm är, tar emot hela Eurovision-cirkusen. Och då skickar Ukraina en krimtatarisk sångerska, Jamala. Just det. Hon är ju inte vem som helst, hon är ju redan en stor popstjärna i Ukraina, men hon råkar vara också född på Krim, uppvuxen där och vara trespråkig. Hon pratar väl ryska, eller kanske fyraspråkig, kanske engelska också, men ryska, ukrainska och tatariska. Och låten de tävlar med är ju en bomb i det här sammanhanget. Den här 1944 som handlar om Sovjetunionens fördrivning av krimtatariska folket, hela folket, från Krim
i samband med andra världskriget. Nu har jag ett till kort till dig faktiskt här. Är det Jamala kanske? Nu är det Jamala. Det här är inte alls en lika rolig text. Det här är inledningen då till 1944 som tävlade i Globen. Det är första versen. Ja. When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say, we're not guilty. Hur tolkas det här när Jamala står på scenen i Stockholm och framför det här? Det blev ju en kontrovers redan från början när det var stod klart att det var det här bidraget Ukraina skulle skicka. Eftersom det finns så tydligt inskrivet i EBUs riktlinjer för hur det hela ska gå till. Att man kan inte ha politiska budskap. Och det har ju förekommit tidigare att Eurovision ska ju vara bara fest. Ja, man kan diska länder för ganska mycket, för ganska små saker, eller i alla fall detaljer som man plockar ut och säger nej, antingen får ni ändra det här eller så. Vad Ukraina hade gjort och vad Jamala och teamet runt henne hade gjort som var skickligt var ju att det fanns ju ingenting i låten som syftade direkt på den politiska vardagen i Ukraina 2016, det vill säga att Ryssland ockuperade Krim trots att det internationellt sett tillhör, alltså enligt internationell rätt tillhör Ukraina, och att man bedrev ett krig i östra Ukraina och så. Utan det här var bara en beskrivning exakt vad som hände under Stalintiden när krimtatarerna fördrevs. Det bara råkade likna väldigt mycket vad som hände just. Det är klart att alla förstod vad det syftade på och alla tolkade in en dagspolitisk sammanhang. Men det var ju egentligen kontexten som laddade det hela med politisk betydelse. Det fanns liksom ingenting i sången. Så den passerade och tävlade och vann. Men någon slags smart PR-strategi här i botten, eller? Ja, och det framgick väl ändå på något sätt att det var ett starkt bidrag. Men troligen så tippade det väl över till Ukrainas fördel att det här sammanhanget med Ukrainas utsatta situation, med Rysslands krigföring, faktiskt också väckte väldigt mycket sympatier för Ukrainas del. Och Jamala sjunger ju i texten på engelska som var väldigt lätt att förstå, väldigt enkel, rak text. Och sen har de partier på krimtatariska också. Och så våren 2022 kommer ju Rysslands storskaliga invasion av Ukraina. Och lite senare i Turin, Eurovision, Kalush Orchestra med Stefania. Och jag ska erkänna Fredrik att jag tillhör nog dem som ändå har sett Eurovision som något lite glättigt och underhållande, men kanske inte så mycket mer än så. Men här blir det ju verkligen allvar. Ja, och det är ju en bra låt, och den hade kanske klarat sig väldigt bra utan den här sammanhanget där hela Europa stod på Ukrainas sida. Men man kan också säga att det var en låt som var helt perfekt i den här situationen. Hur då? Jag menar, jag tänker hela den här refrängen som är som ett liksom nödrop på något sätt, och att låten både är uptempo och modern och smart med elektroniska rytmer i botten och Lipsjuks rap som driver på i verserna. Och sen ändå en mollton som på något sätt fångar den här sorgen. Mm. Ja, det blir ju som någon slags terapisession där på finalen. Man märker att publiken verkligen är med i varenda ord, trots att många inte ens förstår vad de sjunger, tror jag. Och då ska vi komma ihåg vad det var för ögonblick, nämligen i maj 2022. Så vad hade människor för sitt inre när man ser den här låten? Ja, men det är de här nyhetsrapporterna från Butcha utanför Kiev med massgravarna som avslöjats. Det är det sönderbombade Mariupol. Det är Cherson i södra Ukraina där de ockuperande ryska trupperna börjar skjuta mot demonstranter som demonstrerar för ett fritt Ukraina. Och allt det här finns ju med när Kalush Orchestra kliver upp på scenen. Men det som är lite intressant, om jag förstått det rätt, är att den här gången är låten i sig inte så politisk.
Alltså den skrivs ju någon gång under 2021, alltså innan det ens stod klart att vi skulle ha det här storkriget i Europa. Tävlingen motsvarande Melodifestivalen i Ukraina hålls ju med den sista finalen bara någon dryg vecka innan kriget bryter ut. Så låten existerar, bandet finns och man har redan valt vad man ska skicka. Så det finns ju ingen så att säga uträkning bakom varför man ska ha det här bidraget. Och texten handlar om Oleh Psyuk, rapparen och frontfiguren med den här buckethatten, rosa buckethatten. Rosa, ja. Ja. Hans mamma som heter Stefania. Så ja. Att det fanns liksom ifrån början inga tankar på att den skulle ha den här rollen. Den fick det ändå. Så hans mamma blir på något sätt hela Ukraina då? Det är ungefär det han har sagt själv, att han kände det när han stod på scenen, att jag sjunger inte längre om min egen mamma, nu sjunger jag om mitt land. Det är en bra låt, jag håller med. Men man tänker ju ändå att många i Europa också har röstat på Ukraina i det här läget i Eurovision för att på något sätt visa ett stöd för landet som har invaderats av Ryssland. Fungerar det på något sätt? Alltså kan Ukraina använda sig av den här Eurovision-vinsten under det här året? De har ju varit väldigt skickliga på att vinna omvärldens sympatier, och Kalush Orchestra är ju ett av de exemplen på hur man har turnerat runt, gjort aktioner, dragit in pengar till hjälpverksamhet genom sina konserter. De har funnits siffror på miljontals kronor. Jag är osäker på exakt var det landade, men det kan ha varit flera tiotals miljoner kronor som de i olika sammanhang har dragit in. Men sen är det ju också en fråga om att låten och gruppen har lyckats samla ukrainarna. Det kanske inte alla låtar som hade lyckats med det, men den här kombinationen av traditionella instrument, sopilkan, telenkan, de här flöjterna. Det är de här traditionella flöjterna, okay, som de använder. Ja. Några i bandet är otroligt skickliga musiker. Sånt där vet man inte alltid när man tittar på Eurovision. Nej. Är det liksom fem dansare som står och låtsas spela på instrument? Ja, man misstänker ju det ibland. Ja, men ja, ibland är det ju så. Men i det här fallet så är det ju några extremt skickliga musiker som har satt ihop det här bandet sedan tidigare och kanske av andra skäl som har hamnat här i det här sammanhanget. Och den blir ju då en samlande kraft där den sjungs i skyddsrummen, den sjungs av skolklasser, den sjungs bland flyktingar som är spridda ut över Europa. Det är ju miljoner ukrainare som i det här laget har flytt. Så det blir ett sätt att på något sätt mobilisera befolkningen också genom den här sången, kan man säga så? Eller? Ja, det är en av de saker som man har använt för att på något sätt samla ett slags motståndskraft. Så här. Vi är utsatta för det här enorma hotet. Vår existens är utsatt för ett hot. Och då blir det här så att säga en melodi som väldigt enkel, som kan från barn upp till äldre kan på något sätt ta till sig, som går igenom hela samhället. Mm. Vet vi vad Kalush Orchestra själva tänker om det? Alltså jag menar, bara för att man är en skicklig musiker behöver man inte kanske känna sig helt bekväm i rollen som ambassadör, som de ju på något sätt blir här. Det gjordes en väldigt fin dokumentärfilm i vintras av den ukrainska public service-tvn, timslång nästan, och där får man följa dem i vardagen och även såna här lite mera konstruerade scener där de åker hem till sina familjer och träffar Stefania och de andra mammorna och pratar om livet och livet under kriget och livet som Eurovision-vinnare och så. Och där framgår det att de väldigt tydligt har tagit på sig den här rollen. Att ja, men nu är det som det är, det här är viktigt och vi har inget val. Ungefär det genomsyrar hela den här dokumentären. Och Oleh Psyuk säger vid något tillfälle att jag menar, det kanske är så att om du är från ett land som, och så säger han faktiskt, Sverige. Då kanske man kan ta Eurovision som någonting som är underhållning och som är roligt och man kan lägga undan alla bekymmer. Men om du är ukrainare, det valet har inte vi då. Mm. Ja, och snart är det ju dags för Eurovision igen. Och Ukraina har alltså redan hållit sin uttagning, Vidbir heter det, motsvarigheten till Melodifestivalen, fast under jord.
Har du följt det? Jag har hållit ett litet öga på det, för det var ju så speciellt. Och jag var också nyfiken på vad de skulle skicka för någonting nu. När de första gången, förra Vidbyr 2022, då visste vi ju inte att det skulle utbryta ett storkrig. Det var ju 10 dagar bort, så att säga. Men nu är det ju helt annat läge. Vad tycker du om årets vinnare då? Ja, den här gruppen då, Tvorci, är ju en helt annan sort. Ett väldigt modernt, slipat, polerat, engelskspråkigt nummer. Urbant, smart och lite överraskande att, att man inte valde något av de bidragen som har en tydligare koppling till antingen till ryska invasionen och hur ukrainarna känner eller bara till den ukrainska identiteten. Det låter som du tycker fel låt vann då, eller? Ja, alltså, jag blir bara lite, jag vet inte om jag har starka åsikter, men jag tänkte att tvåa kom en sångerska som heter Marina Krut som spelar sån här bandura som är ett stränginstrument med 64 strängar som är helt och hållet ett ukrainskt traditionellt instrument. Och hon är någon slags musikaliskt geni och hon sjunger en ballad som jag tänkte att det där hade varit ganska typiskt att skicka ut under de här och vädja liksom om världens sympatier. Och som tredje låt kom väl kanske min personliga favorit, som i alla fall som artist, Jerry Hale, som är en ukrainsk YouTube-stjärna, en relativt ung tjej som har senaste året klivit fram som en av de stora liksom, som har sjungit sånger om det som händer. Och hon hade en låt som hette When God Shuts the Door, He Opens One More. Så att det liksom, när allting ser hopplöst ut så finns det alltid en utväg. Och den är så tydligt kopplad till det som har hänt under det senaste dryga året. Men juryn och publiken i den här uttagningen valde något annat. Det är underbart att du inte bara kan allt om kriget i Ukraina utan också ukrainsk Eurovision, tycker jag. Men det här bidraget som har vunnit då, Tvorci, det sticker ju ut lite. Det är också en svart kille som sjunger på perfekt engelska. Det tror jag inte vi har hört ifrån Ukraina tidigare i Eurovision. Och jag pratade med dem och frågade just lite om det där med förväntningar och när man kommer från Ukraina, vad folk förväntar sig att man ska vara och så. De ryckte mest på axlarna åt det faktiskt. Men vi kan ju lyssna lite på deras låt också. Don't get what you say, yeah, yeah. Don't get how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. It's like I got a heart of steel. So I think this year we just decided to do, you know, represent Ukraine in the modern way. We want to show that Ukraine is not just folk music. Ja, vi vill visa att Ukraina är ett modernt land och alla gillar faktiskt inte folkmusik, säger Andriy Hutsuliak och Jeffrey Kenny som sjunger i bandet Tvorci. De sitter i en soffa i ett kallt rum i Ternopil i Ukraina när vi pratar på videolänk. But I know I'm not the typical, you know, image of what you would expect. Ja, jag kanske inte är det folk förväntar sig från Ukraina nu, säger Jeffrey. Han flyttade dit från Nigeria för några år sedan för att studera till apotekare. Och efter Rysslands invasion förra året så bestämde han sig för att ändå stanna kvar där i sitt nya hemland. It's a dream that came true that I didn't even know that I wanted. Och att nu få representera Ukraina i Eurovision, det är en dröm som går i uppfyllelse, säger Jeffrey. Fast en dröm jag kanske inte ens visste att jag hade, skrattar han. It's like a dream I didn't know I had. Så hörs flyglarmet igen. Even now is air alarm. Och de måste skynda iväg till skyddsrummet. Yeah, thank you so much. Thank you for having us. Vi ses i Liverpool, säger de. We hope you can like our performance too. Men Fredrik, säger det något om Ukraina som land att man väljer att skicka ett sånt här bidrag som inte är då broderier och på ukrainska och folkmusik och sådär? Ja, på ett direkt plan tänkte jag när det här skedde, så här, ja, det här är ju typiskt att Ukraina är det här väldigt mycket friare och öppnare landet än många andra i den regionen. Alltså att det är inte ett politiskt projekt som man kan tro då när man ser de här politiskt laddade
finalerna genom åren med Ukrainas medverkan. Det var helt enkelt så att det här var det som folk tyckte var bäst. Jaha. Så även om någon PR-mässig politisk kraft sitter och tänker vi borde skicka Jerry Hale, det hade varit väldigt mycket mer strategiskt. Och du. Jag kan också tycka att det är lite roligt att de faktiskt är så egensinniga och tycker såhär, nej men vi gillar den här låten bättre. Och så fick rösterna som föll fick avgöra, vilket ju visar någonting som Ukraina försöker berätta om sig själva också, att vi är inte det där korrupta, politiskt styrda, toppstyrda landet som vi har utmålats som och som andra länder i regionen som vi inte vill ha så mycket med att göra är. Så att, det är liksom också en bild av att ukrainarna, det är liksom, folk tycker saker och så blir det lite som det blir. Men Eurovision hålls ju alltså i år i Liverpool i Storbritannien och inte i Ukraina. Vad tänker ukrainarna om det? Jag tror att det var en väldigt stor besvikelse när beskedet kom, eftersom EBU, då, Europeiska Radio- och TV-unionen, tog i beslutet otroligt tidigt. Man gick ut och sa att vi ser inga möjligheter att kunna ordna finalen i Kiev. Trots att Kalos Orkestra vann i Turin så kommer vi att ge finalen till Storbritannien som kom tvåa. För vi måste kunna tänka på säkerheten och möjligheten att ordna. Och ukrainarna reagerade ju väldigt starkt och sa att det är för tidigt att ta det beslutet. Vi vet inte. Vi kanske kan ordna det nästa år. För det fanns ju en förhoppning att i maj 2023 så är det inte längre krig. Kanske inte ens hösten 2022. Och då kan vi ta ett beslut när vi ser och kan vänta ut det här och kanske möjligen få till det i Ukraina. Så man såg framför sig någon slags fritt land i fred som skulle visa upp sig då i Eurovision? Ja, och också tror jag att det var en stark längtan efter att ha någonting att sträva mot. Att vi kan vinna det här kriget, vi kan befria vårt land, vi kan stoppa dödandet och vi kan också till slut fira det här med en stor final på ukrainsk mark som manifesterar vilka vi är och bjuder hit till Europa. Att det blev som ytterligare en anledning till varför man gör det här motståndet mot den ryska invasionen och vad det skulle kunna leda till. Men jag satt och kollade lite bettingfirmor och oddsen och sådär, och det är ju Loreen som Europa tror på, inte Ukrainas bidrag. Det är ganska få som tipsa på dem just nu. Skulle det betyda någonting? Jag menar, med allt du har berättat, hur Eurovision ändå fått de här politiska undertonerna för Ukraina och det också blivit ett sätt för Europa att visa stöd genom att rösta på Ukraina om det går riktigt dåligt för deras bidrag. Jag tror att Tvorci, den här duon från Ternopil som ska tävla i år, jag tror att de har ett ganska bra läge. Ingen förväntar sig något speciellt av dem. Eftersom Kalos Orkestra vann förra året så kommer ju arrangörerna i Liverpool vara tvungna att låta Ukraina ha någon tydlig plats och tydligt manifesteras under finalen. Så i år tror jag inte att ukrainarna kommer inte spela någon större roll hur det går. Men däremot så tror jag att det på sikt, om det är så att man känner att Europa inte kanske är riktigt så intresserat av Ukraina och inte så villigt att kanske släppa in Ukraina i EU eller andra saker som ju ukrainarna strävar efter, och kanske hur stödet i kriget och alla sådana saker, om det sjunker över lång tid, då kanske engagemanget och intresset för Eurovision hos ukrainarna kan tänkas sjunka. Men på kort sikt tror jag inte det är någon fara. Tack Fredrik. Fredrik Wadström, som ni också hör i radiokorrespondenterna i Ryssland varje vecka. Missa inte det. Och vi i den här podden, Dagens Eko, vi släpper alltså ett avsnitt varje vardag morgon. Och den 9-13 maj så får vi se hur det går för Ukraina i Eurovision. Nu ska vi gå bort till några ballonger, har de sagt, Fredrik. Så ska vi mingla med dem som vill. Tack för att ni lyssnade.